Nope. Door ducks with the cylinder. Screw this it. Here they go. It all left. Med släcklampa så man inte ser dem. Eller så inte ser oss. Eller så ser jag dem i mörker. Men jag är jävla synd på honom. Thank you.
fy fan. Vilket skit. Jaha. Jag får tacka för mig då.